kommer det fisk på botten. Flundra, kan man flundra? Flundra, ta upp! Ja. Det finns en kamera till. Det finns en kamera till. I min. Nej, vi kör ingenstans. Får någon med mig kroken sen? Jo, rätt stöddig fisk. Och så tänk på, inte alla på samma sida nu. Ta den stora kroken. Va? Nej, låt Micke ta kroken. Stenhård press. Inte alla på samma sida, nu är det jätteviktigt. Ja, här kommer han. Den är fin. Nej, underifrån. Underifrån, och så upp. Vilken gaffel!